Hallå, nu hörs jag. Vad bra. Tack, herr ordförande, kära landsdagsombud och övriga gäster. Vi har varit naiva. Vi såg det inte komma. Det blev inte som vi hade tänkt oss. Det har vi hört några gånger nu. Väldigt många gånger har vi hört det de senaste åren. Och man kan fråga sig, hur kan det bli så? Vi har stora partiapparater med enormt många tjänstemän. 3000 tror jag de är på regeringskansliet. Många av dem har gått ut med toppbetyg från våra mest prestigefyllda utbildningar. Och så gång på gång, år efter år, så fattar man beslut som blir katastrofala. Och sen får man ställa sig inför hela svenska folket några år senare och säga, oj, vi råkade visst förstöra Sverige. Det blev inte som vi hade tänkt oss. Hur kan det bli så? Är det för att de är ointelligenta? Jag tror inte det. Det finns säkert några undantag. Även i regeringen. Men jag tror att det i grund och botten handlar om att de har fel ideologi. De har en felaktig syn på hur människor fungerar. De är socialister. De tror att de kan sitta på sin kammare och tänka ut jättesmarta lösningar som kommer att förändra hela samhället och leda till att vi får en slags utopia där allting är bra och alla är nöjda och glada. Och det ska helst gå så fort som möjligt. Det är det som, så att säga, så ser socialismens världsbild ut. Så är det deras ideala styrelseform. Och därför blir det katastrof gång på gång på gång på gång. Allt ifrån Sovjetunionen ända fram till dagens havererade mångkulturalistiska bygge i Sverige. Det som fattas i detta är ju konservatism. Att det blir så här beror på att konservatismen och konservativt tänkande har varit frånvarande från den svenska politiska debatten väldigt länge. Därför att en av konservatismens mest grundläggande principer det är att man ska slå vakt om det man har som har fungerat. Man ska inte vara främmande för utveckling, men utveckling ska ske i små kontrollerade och noga övervakade steg så att man kan backa tillbaka eller stanna upp om någonting går snett. Det är raka motsatsen till den här drömmen om det perfekta utopia, de revolutionära radikala idéerna om att allting ska införas från ena dagen till den andra. Så att Sverige har lidit oerhört svårt de senaste decennierna av bristen på konservatism, bristen på förvaltarskapstanke, bristen på respekt för sunt förnuft och nedärvda erfarenheter. Någonting som jag är allra mest stolt över, både personligen och när det gäller partiet, är att vi har faktiskt lyckats att återinföra konservatismen på det svenska politiska spektrat. En ideologi som var bortkastad i ett halvt sekel. Och vi ser nu hur hela den politiska skalan rör sig i riktning mot konservatism. Till och med Socialdemokraterna fattar, eller säger sig i alla fall, börjar ställa sig bakom idéer som egentligen ligger på den konservativa delen av den politiska skalan. Det är en fantastisk bedrift att vi har gjort detta. Och grunden till att vi har gjort det är ju det principprogram som ligger och som har legat i princip oförändrat sedan 2011. Jag är väldigt stolt och glad över att få vara med och ta fram det. Vi behöver verkligen mer av konservatism. Vi kan inte ha den här typen av samhällsutveckling som vi har sett de senaste decennierna. Och jag tror att ärligt talat så behöver socialister och liberaler också konservatism. Jag satt och pratade med en känd svensk ledarskribent som är konservativ om det här för några månader sedan. Och då sa vi att man skulle kunna se det lite som att socialister och liberaler är som små glada barn som springer och jagar en vacker fjäril som är deras utopia. Och de ser ingenting annat än den här vackra fjärilen. Och om inte vi konservativa finns där och bygger upp en lekhage runt dem så de inte springer ut för något stup eller någonting så kommer de ju skada sig själva. Och det är ju precis det som händer. Alltså, den regering som vi har nu till exempel, de fattar ju beslut som går rakt emot det de säger sig vilja åstadkomma på punkt efter punkt efter punkt. De säger sig vilja värna klimatet. Och då ska de lägga ner kärnkraften. Och nu så importerar vi smutsig kolkraft från Polen, motsvarande ungefär ett svenskt kärnkraftverk, som är fruktansvärt mycket sämre för klimatet.
Därför att man satte utopin före sunt förnuft, före beprövad erfarenhet, före vetenskap. Man säger sig vilja ha en gränsfri värld. Man öppnade gränserna med resultatet att Sverige nu är på väg att stötta samman i kaos och våld. Så att våra grannländer stänger gränserna mot oss så vi får en mindre gränsfri värld. Man säger sig vilja stå upp för kvinnors rättigheter och trygghet, jämlikhet. Men genom att öppna gränserna helt urskillningslöst och ta in grupper av personer som inte tror ett dugg på jämställdhet och kvinnors rättigheter, så har vi nu fått en situation där var tredje ung svensk kvinna utsätts för sexualbrott varje år. Varje år. Vi har sharia-poliser i våra förorter som trakasserar kvinnor som inte klär sig på det sätt som de tycker att man ska göra. Vi har situationer i Malmö till exempel, där jag var politiskt verksam för ett antal år sedan innan jag kom in i riksdagen. Så i badhuset i Rosengård, inte nog med att man började med först att sponsra skattefinansierade burkinis för att kvinnor inte skulle få bada i baddräkt. Sen införde man särskilda badtider för kvinnor. Men det är inte ens det räckte för någon kunde titta in genom fönstret. Så nu har man hängt upp svarta tygskynken för fönstren när kvinnorna badar för sig själva i burkinis. Jag tror inte ens Saudiarabien har en sån ordning knappt. Men ja, man kan säga mycket om det där, men det man kan konstatera är att det inte är ett steg framåt i alla fall för kvinnlig frigörelse och jämställdhet och trygghet. Man åstadkommer det raka motsatsen. Vi har lidit av en avsaknad av konservatism och av sunt förnuft. Och det här faktumet att vi har haft en situation där konservatismen har varit borta från det politiska spektrat och striden har stått mellan två i grunden ganska radikala vänsteridéer, socialism och liberalism. Det har dragit det politiska spektrat så långt ut att vi har blivit en anomali i internationell politik. Politiker i andra länder förstår inte oss och vi förstår inte dem. Man kan inte föra normala politiska samtal i Sverige om vedertagna begrepp om frågor som är helt naturliga i de flesta andra västländer, även våra grannländer. Ett exempel på det här är de diskussioner som har uppstått kring vårt principprogram. Till exempel, det har inte gått att föra en diskussion i Sverige om arv och miljö. Därför att i Sverige så är det bara givet av alla att allting är en social konstruktion. Och när vi har försökt lyfta de här frågorna som sen har kommit på tapeten via intellektuella som Jordan Peterson och andra, om att till exempel så pekar all forskning på att det nog är så att det finns vissa nedärvda skillnader mellan män och kvinnor som gör att vi inte alltid tänker och agerar exakt likadant, som gör att vi kanske inte alltid väljer samma yrken i exakt samma omfattning och så vidare, men att det inte behöver vara ett problem så länge människor bara är fria att göra vad de vill. Jämlikhet i förutsättningar men inte i utfall. Det är en ganska viktig diskussion att ha. Men det har inte varit möjligt i Sverige. För att hänvisa till vetenskap, att säga det som de flesta människor i världen tycker är helt naturligt, är i Sverige fascism. Och därför så har vi bland annat också då fått den här diskussionen om begreppet nedärvd essens i principprogrammet. Därför att bara överhuvudtaget prata om någonting som är nedärvt och biologiskt är jättefarligt och jättehemskt i den svenska politiska kontexten. Och så har man diktat ihop, trots att principprogrammet har varit fullt med hänvisningar till att vi ser inte nationalitet som kopplat till biologi. Det är inte en relevant faktor för oss. Vi bryr oss inte om vilken hudfärg du har. Vi bryr oss inte om vilket land dina föräldrar är födda i eller vad du själv är född. Det viktiga för oss är att du är lojal med Sverige. Att du står upp för Sverige. Att du lär dig det svenska språket. Att du först gör din plikt, sen kräver din rätt. Då är du svensk. Och det har varit... Det har vi varit otroligt tydliga med så länge jag har varit med i partiet. Och vi har bara blivit tydligare och tydligare och tydligare. Vi har gjort reklamfilmer om det inför valen. Vi har sagt det i oändliga debattartiklar och intervjuer. Och vi har skrivit så på ett antal punkter i principprogrammet. Men trots det så har man i åratal och synnerhet nu inför senaste valrörelsen hävdat att det står att vi har rasbiologi i vårt principprogram. Allting så är det en total oförmåga att läsa och förstå text. Och det är ganska oroväckande om det är, vi har ett etablissemang som lider av den åkomman. Eller så är det bara en total brist på hederlighet.
där man är beredd att ljuga och smutskasta sina motståndare hur mycket som helst. Men i alla fall, på grund av att den här situationen är som den är, på grund av att vi har inte tid egentligen med en massa kvasidebatter, vi har viktiga saker att prata om, vi har viktiga problem att lösa, så väljer vi att i den här uppdaterade versionen av principprogrammet göra en förtydligning som jag, ett förtydligande som inte ens Stefan Löfven borde kunna missförstå. Jag vet inte om det finns någon sån text, men det här borde vara så nära man kan komma i alla fall. Att nu ändrar vi det här och förtydligar ytterligare så att ingen ska kunna tvivla på vad vi tycker. Nationalitet är för oss inte kopplat till biologi. Däremot så finns det andra saker kopplade till biologi, till exempel könsskillnader som är relevanta. Punkt. En annan konsekvens av den här extrema politiska positionen som vi har haft i Sverige, det är att det har inte gått att föra normala diskussioner om saker som i övriga världen är helt vedertagna statsvetenskapliga begrepp, som till exempel att nation och stat är olika saker. Kurder är inte turkar. Om man skulle säga det till kurder, att ni är turkar, så skulle de bli arga, och det finns en anledning till det, och det är för att det finns en kurdisk nation som finns inom ramen för den turkiska statens område, men det är två olika saker. Och när vi har försökt bara enkelt påpeka den saken och säga att det är viktigt, därför att bara för att man blir medborgare i svenska staten så måste inte det på automatik innebära att man blir svensk. Om Osama bin Laden hade kommit hit för 10 år sedan och fått ett svenskt medborgarskap i ett cornflakespaket, så hade han inte blivit svensk. Han hade blivit svensk medborgare. Och den diskussionen har då bland annat jag och Björn Söder och andra tagit, och det ledde då till återigen att man vantolkade oss och sa att vi var fascister. Och därför, för att undvika ytterligare sådana kvasidebatter, så gör vi också ett förtydligande när det handlar om vår syn på minoriteter, stat och nation. Och vi förtydligar också om att det här är inte självklart, det är inte så att det alltid bara finns någonting svart eller vitt. Som en nationell minoritet i Sverige så kan man vara både judisk och svensk. Man kan vara både samisk och svensk. Det här är nationella minoriteter med hemortsrätt i Sverige. De allra flesta människor har säkert en identitet som är starkare än den andra, men det är möjligt att man kan ha två starka identiteter samtidigt som en nationell minoritet i Sverige, och det tydliggör vi. Vid sidan av den här principen om att samhällsutveckling ska ske i små steg, att förlita sig på förvaltarskapstanke och sunt förnuft, så är också den grundläggande insikten om mänsklighetens ofullkomlighet en väldigt viktig princip inom konservatismen. Det leder ju sin tur till också pragmatism. För att om man är medveten om att ingen av oss är fullkomlig, så är man också medveten om att vi kommer alla av oss fatta felaktiga beslut, eller vi kommer fatta beslut som vi måste korrigera längre fram. Och i synnerhet socialkonservatismen har lagt mycket fokus på detta. En socialkonservatismens bärande paroll under den tidiga åren var förändra för att bevara. Socialkonservatismen föddes ju ur de konservativas ängslan för den revolutionära socialismen och insikten om att det fanns berättigade krav hos arbetarrörelsen som man var tvungen att lyssna på. Och samtidigt som man gjorde det så ville man då bevara det bästa med den gamla konservatismen, respekten för familjen och nationen, försvaret, lag och ordning och så vidare. Men man förstod att man behöver kompromissa med tidigare ståndpunkter för att få en konstruktiv samhällsutveckling, för att få en enighet. Så att det är ett ideologiskt arv, skulle jag vilja säga, att vara beredd till pragmatism och till kompromisser. Och det finns ett par sådana inslag också i förslaget från partistyrelsen när det gäller förändringar i principprogrammet som skulle kunna härledas till någon form av pragmatism eller verklighetsförankring. En sån sak är att vi numera då stryker det kategoriska motståndet mot dubbla medborgarskap. Jag har full förståelse för den principiella utgångspunkten för varför vi har tyckt att dubbla medborgarskap är problematiskt. I grund och botten, på ett renodlat, teoretiskt, principiellt, ideologiskt plan, så är det rimligt att man har en lojalitet till ett land i händelse av krig. Om två länder är i krig med varandra och man är medborgare i båda, och man blir inkallad till värnplikt i båda, det är en problematisk situation. Det är rimligt att man bara har en röst, att man bara kan rösta i ett land, etc. Jag förstår det.
Samtidigt så är det så att vi har en verklighet att ta hänsyn till. Och den måste man förhålla sig pragmatiskt till. Vi har en situation idag där hundratusentals människor i Sverige har dubbelt medborgarskap. Vi har en situation där stora delar av den svenska minoriteten i Finland, som har hemortsrätt i Finland, har svenskt medborgarskap för att behålla anknytningen till Sverige. Vi har en situation där stora grupper av perser som flydde undan islamisterna till Sverige, en grupp som har presterat väldigt väl när man ser på statistiken, som har en hög försörjningsgrad, som i hög utsträckning laglydiga. De kan inte avsäga sig sina medborgarskap, för de får inte det för den islamistiska diktaturen i Iran. Det blir därmed orimligt för oss att kategoriskt säga att under inga omständigheter ska ingen få ha dubbla medborgarskap, för då ska man då drabbas av någon slags konsekvenser. Och det att uppdatera principprogrammet på den här punkten är därmed en rimlig, pragmatisk kompromisssak att göra. Slutligen så gör vi också en förändring kring samkönad adoption. Eller det syftar egentligen till det i alla fall. Vi ändrar ett stycke här som innebär att partiet nu kan öppna för att stödja samkönad adoption. Jag tycker också det är rätt sak att göra. Samtidigt som jag också tycker att det var rätt sak att göra att säga nej när lagen först infördes. När den här lagen först infördes för ett antal år sedan så visste man väldigt lite om konsekvenserna. Det fanns väldigt lite statistik, forskning att beakta. Merparten av barnexperterna som ingick i den kommitté som utredde frågan avrådde från att införa den här lagen då. Vi tycker som konservativa att man ska vara väldigt, väldigt försiktig med att fatta beslut som man inte känner konsekvenserna av, i synnerhet om det gäller barn. Att inta en försiktighetsprincip tycker jag därmed var det rätta att göra. Nu har det gått ett decennium. Vi har en annan situation. Det finns en mycket bättre forskningsbild. Vi har ett bättre kunskapsunderlag. Och vi vet att de värsta farhågorna som fanns kring den här reformen inte infriades. Det verkar som att det inte innebär något större men för barn att växa upp med samkönade föräldrar om deras övriga livsvillkor och stöd omkring dem är gott. Så att jag är glad att, och jag hoppas att det här går igenom och att det skulle glädja mig om vi kunde ändra position i den här frågan. Jag vet att många inom de sexuella minoriteterna har med hjälp av media och politiska motståndare tolkat vår senfärdighet i den här frågan som ett uttryck för fientlighet eller skepsis mot dem som grupp eller som människor. Och jag vill ta tillfället i akt att säga att så är det absolut inte. Den här frågan har handlat om att vi har velat säkerställa att vi alltid gör det som är bäst för barn. Vi har absolut ingenting, har aldrig haft någonting emot er som grupp och er som människor. Tvärtom, ni är varmt välkomna till Sverigedemokraterna. Och kanske inte bara, eller i första hand, som sexuella minoriteter eller hbtq-personer, utan som svenskar. För det är det som är det fina med nationalism och patriotism, att den inkluderar alla som är beredda att vara lojala med vår gemenskap. Vi måste komma bort ifrån den linje som socialisterna har slagit in på nu, där man ställer grupper mot varandra, man försöker härska genom att söndra. Man ställer svarta mot vita, man ställer kvinnor mot män, man ställer heterosexuella mot homosexuella. Och sen så säger man att man värnar gemenskap och anklagar oss konservativa för att så split. Vi ska ha en gemenskap där alla samlas under den svenska flaggan, där alla oavsett sexuell läggning och hudfärg och kön är jämlika svenskar och ingår i samma gemenskap och har en solidaritet med varandra. Tro inte på propagandan. Som HBT-person så är du varmt välkommen till Sverigedemokraterna. Du är en högt värderad medborgare och en medlem av vår svenska nation. Vi kommer förmodligen aldrig se på de här frågorna på exakt samma sätt som vänsterradikala grupper som RFSL och liknande. Vi kommer nog inte att prioritera frågor som att personer med skägg ska få föda barn,
att vi ska ha ett tredje juridiskt kön, att vi ska ha könsneutrala toaletter och sånt. Däremot så kan jag lova att Sverigedemokraterna kommer tydligare än något annat parti stå upp för de sexuella minoriteternas rätt till trygghet, liv och frihet. Vi har redan nu, jag kommer i min roll som ny internationell sekreterare att sätta som en av de frågorna som ligger högst på dagordningen kampen mot det den barbariska förföljelse som sker runt om i världen mot homosexuella. Där homosexuella kastas i fängelse, där homosexuella dödas, trakasseras, berövas på sin värdighet och sin frihet. Jag var i Washington tillsammans med Tobias och Andreas för några månader sedan. Vi hade ett möte med State Department om att inleda ett samarbete med den amerikanska administrationen, ansluta oss till deras kampanj för att utplåna dödsstraffet och förföljelserna och kriminaliseringen av homosexuella. Jag har varit i Qatar som är ledamot av IPU-delegationen, suttit öga mot regeringen i Qatar och sagt åt dem att deras linje där de fängslar och dödar homosexuella är fullständigt oacceptabelt och aldrig kommer att tolereras av den svenska regeringen och i synnerhet inte av Sverigedemokraterna.